Jaha, lagom till påsk då, så har vi Red Bull Summer Edition 2022. Och det är aprikos och jordgubb. Så det är ju verkligen en blandning. Men jag är lite imponerad ändå över hur god jordgubben är ändå. Det är en markerad jordgubbssmak och den smakar inte speciellt syntetisk heller. Men, ja. Och sen är det så här påskfärgad burk också. Summer Edition, jordgubb. Den får en 4.